Så. Nu är det dags för frukost. Eller hur? Ja. Ja, där är kameran. Vad blir det för frukost idag? Det blir leverpastejsmörgås. Sen blir det turkisk yoghurt. Med... Det ser inte så gott ut kanske. Med banan och kardemumma. Det blev gott. Ja, där. Jag kan se om du gillar det här. Var det gott? Ja, bra. Får smörgås här. Med leverpastej på. Ja, det gillar du. Ja, där ja. Kameran. Sen får vi se vad vi gör senare idag. Kanske gå ner till farmor. Igår var det hos mormor. Kanske vi går till farmor idag. Farmor och farfar. Nej, de är inte ute i hallen nu. Vi får nog gå dit. Ja.